Men vad hände i den videon då? Jo, alltså det hände jätte... Hörde du, Bob Bass? Så jävla drygt gjort! Nu snodde han mina diamanter! Hej, Kimmy Power! Wow. Vad är det du som är Crash? Välkommen till Lucky Islands, idag blir det en... ja, det blev... vad heter den? Jag kommer inte ihåg vad den heter. Ork heter den ju. Ork heter den, precis. Hej, hej. Och det var så här, ni som har sett på morgonen så har det ju varit kaos med videon som kom. Det är osynkat ljud och om ni har varit lite aktiva i att läsa så har ni också sett att man ska läsa videobeskrivningen om vad som hade hänt och ljudet var osynkat. Och så. Så det, videon var trasig, kort och gott. Otursvideo helt enkelt. Det var en riktig otursvideo. Och det var för att mitt inspelningsprogram hade fått för sig att ställa in en annan... En annan inställning på... titta, där fick jag en kildvand. På inspelningstekniken. Den spelade in med processorn istället för grafikkortet. Där jag hade uppdaterat programmet. Vad ska den här heta? Den kan heta... Kims Vovi, men det är inte min Vovi. Jag har ju en Vovi, jag fick det tydligen av en. Fick du en Vovi? Jag fick en Vovi av... Men det funkar inte så, va? Ja, hon gav mig nametaggen och heter den Wolf. Men det är väl hon som äger den i så fall? Jag vet inte, kanske det. Jag tror det. Ja, vi får se. Ja, men då har vi varsin då. Ja, så den här videon blir lite som en extra video här helt enkelt. Ja. Eller ifall jag ersätter den. Jag vet inte om jag ska ta bort den för det. Jag har inte bestämt mig än helt enkelt. Nu fick jag Varför får jag diamanter för? Vad händer? Nej, men de tittar på dina videos, Sisse, på. De kanske vill trösta dig för att din video var osynk idag. Ja, de kanske tycker synd om mig. Ja, så kan det vara. Men vad hände i den videon då? Det hände jätte... Hörde du, Bob Bass? Så jävla drygt gjort. Nu snodde han mina diamanter. Nu har jag förlorat 2 diamanter för jag hade 9 på mig. Tack. Kasta ut alla, okej. Okay. Vad händer? Okay. Han kaosar. Finns det trä någon annanstans som inte är vid Batman? Jag har 6 trä, vill du ha det? Jag kan ta dem, ja. Jag vill ha workbench och så som inte är vid Batman. Ja, det finns ju workbench, men... Här. Jag fixar det. Okej. Okay. Det där var... Alltså, varför tar man bort en workbench när man ser att någon står och håller på med? Alltså, det var... det finns 3 stycken till, alltså, workbenches. Men han gick fram till min där han såg att jag stod. Ja, men alltså, varför tog han inte dem, typ så? Ja. Ah, ja. Skitsamma. Det jag kanske är just för att han skulle ha diamanter. För han suttade diamanterna på mig, men det tror jag var ett misstag. För sen tog han bort min workbench och så tog han alla mina diamanter men slängde ut 2. Så jag liksom fick tillbaka mina diamanter ändå. Fast, ja, jag vet inte. Det var väldigt, väldigt märkligt gjort i alla fall. Hur löste vi resten här? Men hör du, Vovi! Va? Vad hände? Så jävla dum i huvudet, hoppa ner i lavan! Nu dog jag. Nej, du dog inte, va? Nej, jag dog inte. Det var bara lille Vovi. Alltså, Kims Vovi dog. Draki. Är det draki nu också? Kidriki. Det är inte hos oss, va? Alltså att den... Nej, jag tror inte den är här. Alltså, jag har en stenpickaxe, men jag tänker faktiskt göra en diapickaxe. Ja! Ifall vi kommer över liksom. Det finns ju järnblock att ta på den här ön, har jag sett. Ja, precis. Det finns massa sånt här. Så det låter väl bra. Så. Jag skulle kunna göra lite pickaxe jag också kanske. Du fick jag... Nej, men jag har ju pickaxe. Alltså, okej då. Du kan få min gamla skrutti om du vill. Ja, jag kan få min gamla skrutti inne. Jag dör. Du. Varsågod. Tack så mycket! Ja, det var en sån jag tänkte göra. Men okay. Sögs den in i dig igen. Kim! Gjorde den där? Förlåt. Ja, du gjorde den. Jag så tänkte att jag skulle vara snäll mot alla och inte Batman, för han tar dina diamanter. Ja, Batman är dum mot mig. Du ska få min gamla kyckling när jag dör. Ska vi ta det här blocket här nere kanske? Ska vi gå? Nej, inte kasta TNT! Jag skulle ju bara äta. Det är ju jättefel. Alltså, inte kasta TNT. Ska vi försöka gå över, eller vad tror du? Ja, det kan jag göra. Ja, du hade blockat nere, ja. Ja. Ja, jag säger då det. Alltså, ja, jag känner mig så obekväm när det är både drake och så när det är lite mörkt också. Alltså, är det mörkret? Ja, det kanske är svårare då. Nej, men jag är van att det ska vara ljust och man ska se allt som händer och så, och man ska ha det bra. Ja.
tralala. Ja, tralala. Vad ska jag lägga denna stads? Jo, vi gör så där. Har du tillräckligt med mat och så? Ja, jag har 18 mat. Ja, men det är jättebra. Så det blir nog bra, tror jag. Då är vi faktiskt redo här. Du ska få min gamla kyckling. Vi bara sutta ut lite shit här. Ska vi se. Den ska vi inte ha, den ska vi inte ha. Nej, nu kom draken hit. Hej draken, är du här? Vad kul. Batman plockar upp alla mina Gud, grejer. Gud vad de slår, vad vill de? Jag har ingen aning. Jag har faktiskt chatten igång. Åh, jag fick en chestplate. Ja, vad det du ville. Tack, puss och kram. Nej, men som sagt, jag har chatten igång nu faktiskt. Ja. Fall, men det är inte säkert att jag kommer hinna. Och du, Jolo Batman. Är ni, ja, ni har byggt bro där, ja. Jag fick ett svärd. Jo, alltså, det är ju libsfarligt nu i mitten, men... Mm. Men du har ju den där. Jag har shieldwand i och för sig, ja. Jag skulle kunna bygga lite. Gör den. Nu men jag har ingen byggblock på mig. Jag har sex stycken har jag. Okej. Okay. Ja, det räcker inte. Men, men jag kan ta dina så kan jag... Wow, oj, wow, wow. Oj, det händer grejer. Här... Alltså, jag fattar inte med helt, men... Ska jag få block av det eller ska jag bygga? Ja, men... Du gick ju iväg. Ja. Här. Ja, nu tar ju väl Batman om kanske. Såklart han gör! Nej, han har ju ingen aning. Nej, men alltså det här jävla hålet. Du ska få min gamla drake. Nej, jag dör. Nej! Haha! David! Och nu är jag stressad här. Nej, boven! Och hon bara går rakt på här alltså. Ja, jag får gräva mig upp här, men kommer när jag kan. Okej, han tepar över på våran ö. Jaha du! Men, lever du David? Är du kvar i bollen? Nej, jag håller på att gräva upp mig här. Jeez. Det kan vara så jag får en drake i ansiktet snart. Vi får se. Jaha, okej, du gör så. Oj, nu kommer jag ut till ett drakhål här. Alltså, det är så mycket hål här. Absolut. Där, vänta David, stå baka. Backa. Du får sprängpotatis om du backar. Åh, titta där, ja. Trevligt, trevligt. Jag råkade få fram den åt dig. Ja, nu... Är det någon här, va? Yes. Ja, Batman åtminstone. Åh, du är jättehung. Batman dog. Där dog han. Åh, vi vann nu. Okej. Ja, då hoppade han ner i lavan. Ja, det gör väl jag med då. Ja. Hej. Så, nu kör vi igen. Okej, tempel är vi inne på nu. Zombie! Nej, inte så. Ska jag komma och hjälpa? Jo, nej, alltså, jag tror jag kan putta ut. Nej, jag brinner. Så, nu. Är det hemska grejer som händer? Nej, men nu är det lugnt. Han hade ingen armor, så då blev jag ju sur, alltså. All right. Här, ta en... Nej, nej, våran kompis... Nej, den överlevde. Jag såg hur våran kompis... Vad? Tack. Trillade ner. Det gjorde den, ja. Men överlevde den, för vi är tre fortfarande. Ja, det gjorde du, men du, ja, det var ingen vacker syn. Nej, jag förstår det. Går rätt över stupen bara. Se till om du hittar en pilbåge, för jag har fyra pilar faktiskt. Oj! Och sen har jag en yxa här som jag tar lite trä med. Okej. All right. Jag tänkte vi skulle försöka ta oss upp här. Ja, men alltså, det är en jävla tårta vägen, så. Är du längst upp och håller på? Nej, det är jag inte. Nej, du är inte rädd. Okej, då tar jag... Åsberg! Jag tänkte att jag ska gå upp och göra det. Ja. Ah. Så ska vi hitta något kul. En kista som är... En kista som är... Chest! Åh, ett järnsvärd! Nej, vad dör! Alltså, åsbergarna, de är så fula i huvudet. Jag vill inte att de ska dö. Jag kan inte göra så mycket... Ja, jag kan ta bort här. Jag vill ju trada, men... Det är en åsberg, ja, de är samma, det är lila. Ja. Åsberg. Det är de sämsta åsbergarna. Vad snygg du är i dina läderarmor och... Ah, you know it! You know you like it! Nej. Leather pants! Alltså... Åh, nu! Guldplatta! Jag fick järn. Ja, för jag tänkte, kan inte vi göra en pickaxe? Jag försökte leta efter material och göra pickaxe. Jag hör en pickaxe! Ja, men gå ner och ta alla järngrejer då. Gör det, kan jag göra. Så att du kan få bra grejer. Ja, jag kan ta järnet här. Bröd älskling. Vad sa du? Bröd älskling. Okej, tack så mycket. Ska vi göra varsin chestplate av det här då? Ja. Vad har jag för chestplate? Jag har en sån där. Okej, då gör jag två stycken. En, två. Jag fick två. En play track, guru. Men, fy fan vad bra. Ja, jag vet. Nu skriver jag här. Online på Skype. Det är något problem, jag måste bara ringa. Okej, bra. ska ha... Jo. Oj. Nu fick någon ont här. Det var jag. Jag ska ha mat och trä och sen ska vi göra jag lite... Har trä.
Du har trä. Ja, okej, jag gick ut och tog trä i alla fall. Jaha. För jag är så jävla tuff. Okej då. Så tar vi mat, så vi har det och crafta också. Men våran teammate då, sprang den iväg bara? Eller? Jag vet inte. Utan grejer typ? Nej, men vi hade ju en där nere. Just det. Men jag vet inte om den... Eller alltså, den har försökt bygga en bro här. Men vi har ju fortfarande teamet, jag blir förvirrad. Ja, åh oh, du är osynlig! Aaaaaah! Osynlig kvinnad! Tänkte pranka lite. Ja. Nu är du där, så varsågod. Tack! Såg du bara mitt bröd som flög? Ja, och en wand också. Mm. Nu ska vi ta och göra ett svärd här tror jag. Vill du ha ett järnsvärd eller vill du... Nej, jag gör ett diasvärd, ja. Ja, du gör det, ja, det är lika ja. Bra. Men sen har jag 7 diamanter kvar, ska jag göra byxor eller... Nej, du har ju pickaxe, jag behöver inte... Jag har pickaxe, precis. Då gör jag fina braxter i mina galaxer, blablabla. Yes! Nu är ju grejen så att jag har ju världens bästa armor här. Vill du ha mina resterande delar? Som, ja, det vill jag. Alltså, den där är väl rätt okej. Okay. Sen har jag leather boots. Ja, men jag tar det jag får. Ja, förlåt att jag... Du kan få järnhjälm, jag kan ta tillbaka den där. Nej. Okej. Okay. Jag känner mig dum nu som tog allting. Nej. Eftersom jag hade pickaxe, jag bara tar alla block och bara... Nej, men jag tycker vi ska fokusera. Alltså, våran teamet lever ju som sagt, men jag vet inte, alltså, var är hen någonstans? Ja, du säger det. Är den? Ja, den är ju... Nej. Jag tyckte det såg ut som någon var där nere, men det var inte. Om inte våran polare har ett svärd så har jag ett järnsvärd. Ja, ska vi gå ner och kolla? Hon är ju för fan på väg i mitten! Ja, jag såg det precis! Och hon har diamantsvärd, okej då. Men alltså, gud vilken joler! Verkligen! Nu händer det, där. Nej! Alltså jag måste titta vad som händer. Men det är ju meteor shower. Ja, nu kommer det, nu blir det bråk, nu kommer den Steve där borta. Men det ligger så fint. Alex mot Steve, nu blir det bråk! Nej, jag tittar! Shit! Oh nej! Jag tittar. Ja, men jag är jättetittig. Jag är nervåningen och tittig. Alltså, nej, bygg! Sådär ja. Jag har precis bygg. Om vi hade någonting att kasta där, då skulle jag kasta från den här pelan här. Åh, det skulle vara så fint. Nu är TNT... Alltså, den där grejen... Den där killen har jättemycket grejer. The part of the world has been corrupt. Jag kan inte prata det så mycket dramatiken. Ja, och det, det måste vara... Är det längst, jo, det är längst över där. Längst bort. Rätt över våran. Det bästa är att Meteor Shower tar ju slut efter ett tag. Ja, det är tur det. Men de där... Jag tror inte de kommer komma någon vart nu, så... Är du... Jag är nere. Du är nere. Och offra livet för Lucky Block. Jag förstår. Ska vi... Jag vill inte alla det här någon gång. Finns det kobbel här någonstans? Det gör inte det va? Så nej, jag tror inte det. För jag tänkte om man skulle göra en stenyxa. Jag vet bara att det finns... Men alltså vad ni höll på att spränga, jävlar! Ja, men jag fick ju bara kycklingar i det. Offra livet för lite kyckling. Det är nog en av de sämsta blocken man kan få. Kyckling. Nej då, det är jättebra om man kommer på en bana där det inte finns någon mat, liksom. Ja, men... jo, det kan nog stämma. Hoppet är ute för oss nu. Vi har inga enderpearls, så vi måste göra det old fashion way under meteor shower, David, och bygga. Åh, nej. Är du uppe, eller? Jag är uppe. Jag håller på att försöka ta trä här med min träyxa. Och det är oskigt också. Ja, du. Vi kan gå snabbast egentligen, vi ska se. Åh, det är ju vårt tak! Ja, det går nog. Det går lite snabbare med yxan. Vad säger du? Det sprängdes i vårt tak. Nej! Åsberg står ju där. Ja, men bryr sig. Jag har också, jag har en stack med trä. Ja. Oh, oj, vad jobbigt det är nu. Oh yeah. På ön som är bakom, eller bredvid dig, eller framför dig, eller fan det blir. Ja. Där står det en liten pöjk. En liten rackare. Ja. En 4, och de har 2 stycken i sitt lag. Ja. Så hans teammate vet jag inte vart han är. Då tycker jag vi sticker över till dem. Nu blir du beskjuten, hör du? Ja. Åh, jävlar! Också, ja. Det är pilsprängbågen och sånt där. Vi sticker iväg lite här. Det är meteor shower. Alltså, himla irriterande. Ja, det kan vara meteor shower också. Ja, ja. Men, nej, det var han, för det var en pil. Alltså, kolla ängen, vad coolt det ser ut! Oj! Det här måste jag screenshotta. Så... Oj, nu kommer det över hit, David. Titta. Världen. Ja. Ja, om den inte tar slut där. Nej, den har spridit sig över till den där ön också. Ja, ja, men då blir ja, hela skiten korrupt då. Det, liksom. Ja. Nej, kanske inte går så bra att göra så. Jag vet inte. Men, ska vi sticka över där du är nu, ja? Ja, det är en kille där på 2:an. De är...
De är ändå bara han där. Så det kan vara ett bra val att gå över dit. Yes. Då jolar vi här och hoppas att ingen har pilbåge då. Ja, det är bara han och han är på nedervåningen. Han är ja, han är på nedervåningen, så vi har ju liksom fritt fram just nu. Yes. Är det så låter? Det är jag som bygger. Ja, bra. Okej. Nu är vi över. Nu kör vi, för han är nere och vi kommer klara det här. Yes, jag ser namnet där. Endermang. Vi tar Endermang sen. Ja, det var Endermang där uppe. Nu. Pe. Men är du... Ja, han står... Okej, han står där uppe typ, ja. Nej, ja, han kanske... Och han spammar. Ja, det är bra. Hej då! Nej! Han hoppar ner. Han vill inte ge oss diamanthjälm. Nej, precis. Vad var det du? Han glömt att block? Nej. Gud, vad det är oskigt. Men du har inga emeralder på dig, va? Joho då! Hej då, Åsberg! Hej då! Hej då! Ha det bra, hej då! Dog han? Nej! Nej, han springer bara. Ja, alltså, för jag såg inte vart han försvann. Den längst upp har väl bra shit? Nej, det hade inte alls det. Nej, men ljugers. Det har leather pants. Nej, jävlar. Men den är väl bra, den med leather pants, för då kan du få något... Nej. Men han heter ju Leatherworker, jag vill inte ha någonting av honom. Jaha, har han inte... Men alltså, de är ju så dumma i huvudet. Ja, men... Ja, men tack så mycket för det här då. Alltså, ja, då har vi ju Leatherworker här om du vill. Ja, men han... Ja. Men får man inte sen? Alltså, nej, men han heter ju Leatherworker, han håller ju bara på med läder. Ja, det vore tråkigt. Ja, du ser ju här, han får en tunika som är protection på. Ja, okej. I see. Ja. Då kan vi lika gärna säga med... Nej, du behöver inte göra någonting med honom. Vi puttar ut den. Nej, vad snäll. Jag försökte rädda alla hans kompisar. Ja. Oj, titta, det är en massa lava där borta, kom. Ja, jag är på det. Men David! Nej, du är för nära kanten. Okej, vad ska vi se då? Vad sa du? Stagen. Titta hur coolt den rinner lava där. Ja, riktigt fränt. Ja, hur gör vi nu? Nu går vi över till den där. Han är bara en, ja. Ja, han är nummer 6, det är ett i det laget. Ja. Alltså, vi är två i vårt och andra är ettor. Så det här kan vi klara det, garanterat. Det har han faktiskt, det har rätt i. Jag vill inte ha Åsbergs leather pants på mig. Åsbergs leather pants AB. Vi går upp och gräver och bygger oss över. Precis. Om vi hittar in här. Det var där du puttade ner Åsberg. Ja. Alltså den här Oskar är så himla hög för mig. Är det Oskar fortfarande? Ja, du kanske har stängt av vädret. Ja, det måste jag ha gjort. Ja, ska vi ta Endermangen? Ja, det gör vi. Vi gör så här, vi bygger tak här. Det gör vi. Så kan du komma nu lite. Endermang! Nej. Nu alltså, så. Där har du hjälm. Och så kan du göra boots också. Ska jag göra det? Ja, gör det. Inte i ugnen kanske, men ja. Nej, inte i ugnen. Ja! Show! Nice. Nice du. Bobberu. Nice Bobberu. Ska vi se den där då, vad den gör för någonting. Han står bara och tittar. Varför gör man så för? Men han har ingenting. Larm! Yeah. Han har ingenting och sen så kanske han tänker då att ja, vad ska jag göra? Ja. Är det med? Men han har ju svärd på ryggen. Varför använder han inte det? Jaha, det är så det. Ja. Sen har vi ju på andra ön där ser du någon zombie med med armor där. Han bygger eller tar trä. Där nere, ja, precis. En slime zombie. Han skulle kunna vara ett hot bara för han har pilbåge, men nej. Men han står, jag håller på med trä där så det är lugnt. Så jag håller koll på han. Nej, men så ska man äta. Jag hatar det. Man blir så stressad. Ja, det blir bara... Fluff. Alltså. Jag ser inte våran lilla kompis som vi är på väg att mörda nu. Nej, han kanske... Nej, jag tror han var i lag 6, för då ska han leva. Ja. Jag är väl över nu, va? Ja, det är. Yes, då kommer jag. Åh, vad läskigt. Whee! Men han har väl gömt sig då, kanske? Han står ju här. Men jag har väl på att gå in till han. Hej! Hey. Men vad... Jag vill ju hälsa bara. Jag tycker synd om honom att han inte har någonting. Ja. Varför, vad gör du? Ja. Teddy wand. Ja, det var ju bra. Nej, jag tycker synd om honom. Han hade lucky box här uppe. Okej. Okay. Så om vi går upp på typ taket så kan jag kan kika lite. Se till om det kommer någon. Ja, jag ska eller försöka. Det kommer jag ju höra. Jag ska försöka hålla reda på det. För att låta. En häxa. Nej, men
Annars var... Nej, vad fan, nu blev jag poisonerad! Du, nu är det bara en kvar och det är han på jackpot, typ heter han. Yes! Det var han som är på nästa. Då får vi... Dra i hans sån där jackpot. Jag tänker på kasino, man drar in en spak och så får man jackpot, okej? Okay? Ja. Ja, du mår dåligt. Ja, jag är jättesjuk. Undra vart han ska nu? Ja. Han står där nere, han har sina diagrejer. Och så springer han runt. Ja. Nu tror jag han ska gräva in sig, för han slår jättemycket sitt... Ja, vi har ju play tracker, va? Ja, det har vi. Så ändå ifall han försvinner in någonstans och gömmer sig så vet vi det. Ja. Vi får väl springa över här då. Jag tror han är på väg upp nu, eller? Nej, han bara springer runt. Han har väl kanske inte så mycket för sig, liksom. Ska vi göra så här, får vi se ifall han har pilbåge. Ja, nu är han på väg upp, så... Ja, just det, han går upp där. Ja, så nu får vi vara lite varsamma. Ja. Antingen så går vi ännu högre upp eller så går vi längre ner. Be wary, careful. Vi kanske borde gå längre upp då, eller? Jag är rädd för häxan där också. Jaha. Häxans surtant är ful och äcklig. Ja, han är ju typ i huset. Nej, han är längst upp där. Där, ja, just det. För att kolla läget kanske. Ja. Jack off. Jaha, jag bara jack och sen jack, så jag till. Nej, jack. Jo, jack är ot. Han har pilbåge, okej. Så då betyder det att han kommer stå där nu och kampa med sin pilbåge. Ja. Och vi kommer inte kunna göra ett skit egentligen. Jo, om inte vi sprider ut oss. Ja, det kan man ju göra. Jag kan ju gå... Ja. Nu, han försvann bakom huset där. Kan du kika? Ja, han är uppe. Yes. David. Så jag tänker man kan bygga lite i taget så här. jag har en idé, men jag vet inte riktigt om den är så uttänkt. Jag skulle kunna gå ner och så skulle jag kunna ta alltså mittenvägen. Just det, ja. Och så typ om du uppehåller honom här. Absolut. Ja. För han kommer bara stå på taket nu och skjuta pilbåge. Ja, men vi vet ju hur det här funkar liksom. Ja, vi vet inte hur många pilar han har däremot. Nej. Dock. Men jag gör det nu. Ja, gjort. Nu, va? Han suttar Enderpearl så... Ah, han kommer här nu! Jaha, okej, okay, jobba! Nu hoppar han tillbaka igen. Jaha, han var retades! Han kastade Enderpearl över och sen rakt upp i luften. Så han kunde slå lite på mig och flyga tillbaka igen. Så han är där, åh nej. Ja, han har Enderpearl till. Nu ska vi se om han kastar den. Jag går och gömmer lite. Nu står stilla. Kastar han den nu? Ja, ah, vet man aldrig. Nej. Och nu har man ser mig. Han har speed potion också. Han står bara och retar mig, han står och dansar. Så det han får stå och dansa. Jag vet inte om han ser mig. Nej, jag tror inte det. Jag tror han bara tittar på mig. Är du snart över, eller? Nej, grejen är att jag har ju häxan här. Så hon förstör ju allting. Nu kommer han har kastat Enderpearl där uppe. Han ramlar nästan ner. Jag kommer upp. Åh, jag skinner, jag ser han ramlar ner! Nej, han lever. Nej, okej, nice! Åh, fy fan. Men det var så stealthy ändå. Men det tycker jag var bra. Nej. Att han ändå satsade på att komma över. Ja, absolut. Det har jag liksom aldrig varit med om förut. Att någon, eller ja, någon gång kanske, enstaka. En av 50 gånger kanske någon gör sådär. Ja, typ. Att de verkligen vill spela Lucky Island. Ja, men typ, ja. Men ja, nu kommer en liten slutskärm här så då får ni jättegärna klicka på Kims knapp och kolla vad hon håller på med nu för tiden. Ja. Vi ses imorgon. Hejdå! Bye!